Nee. Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%. Oh, I can too. It indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development. Laser cutter. För att jag vet vad vi ska använda det till, men det visar sig. Silver. Silver. Den ligger där nere. Silverfang. Salt. Åh! Här lär det ju finnas jättemycket fragments. Ska vi se. Det är ju ingenting här! Vadan detta? Skrot. Men det... Urru! Gillar inte dig när du gör sådär. Det var skrot. Varför är det bara skrot? Jag behöver inte bära skrot! Oh, nice. Integrating new PDA data. Okay. 30 seconds. Okay, då får jag hålla på det. Bioreactor fragment. Var det seriöst ingenting värdefullt här? Bygga en var ingenting annat intressant här. Var det allt? Kanske därför jag ska ha en laser cutter så man kan ta sig in någonstans. Ja, ja. Vi fortsätter lite grann. Hur mycket plats har jag? Jag får plats med lite till. Det är alltid fint att ha. Där. Och så. Där. Nu är det någon som har skrivit mig här. Nej, det var inget viktigt. Vi tar och åker tillbaka tycker jag. Meddelande? Nej. Men den är redo. Då tar vi ut den. För då kan den här få fortsätta börja ladda upp en ny. Kraft. 75 av 75 i kraft. Kretskort. Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
The radiation suit has been added to your blueprint database. Men då kommer jag ju behöva... Jaha, okej. Ha. Habitat. Jo, den där kan man ju bygga sin eget hus och grejer under vattnet. Det kan ju alltid vara fint. Men vi ska... Vad behöver jag? Jag vill kunna tillverka... Jag vill ha en Seamoth. En Seamoth. Men har jag inte alltid det där? Fibermask och blyn. Det tror jag fan att jag har. Men jag får börja med att äta lite. Det blir skitbra. Och den där var rutten. Den vill jag inte ha mig där. Eller? Där. Och så tar vi och släpp. Och så släpp en vis. Inte där. Du då? Bly. Ja, det är ingen fibergrej. Var tog den vägen då? Använder jag det? Nej, det gjorde jag väl inte. Gjorde jag det? Fan vad det är. Var inte det förut av sån här sjögräs? Grejs. Ja. Men vart tog det vägen då? Hallå? Nej. Jag får väl åka iväg och hämta mer då. Dit så har vi hämtat det. Och så åker vi in här igen. Där. Bam. Där. Fibermask. Vad mer behövde vi den där då? Vi behövde en. Men. Det var himla flängande fram och tillbaks hela tiden. Det är hiten så. Där. Det där lät lite halvläskigt. Någonting, det stora stygga vargen skulle komma. Det mask. Så. Och så. Det är bra. Så. Strålningshjälm. Det vi behöver. Om vi ska dit bort. Uppenbarligen så ska vi dit bort. Men vi ska se. Jag vill göra en laserskärare, känner jag. Vart var den då? Där. Verktyg. Nu var det grejer här. Ficklampan. Nej, men det behöver jag inte. Någon. Jag kan ha ficklampan från den här. Men laserskärare. Det kunde jag ju inte än. Måste jag bygga fler såna där? Ja, jag får bygga ett par såna här. Så att jag får plats med allting. Så slipper jag kasta. För metallskrot finns ju lite överallt. Där. Spara, känner jag. Så. Vi tar på oss lite mer där. Man kan inte bygga en habitat builder. Du behöver kabelkrets och datachip. Men det har jag ju. Jag behöver bara koppartråd och två sådana där och silver. Så då ska vi se. Silver hade jag väl i någon av de här ute. Inte den. Den här då.
Silver. Koppartråd. Vad mer sa vi att vi behövde? För en habitatbildare. Nej, men det var ju kretskort och... korallgrejer var det. Såna här är det vi behöver då. Men så att jag fullt. Suck. Ja, jag släpper min jävla massa titanium där. Så, men då ligger det massa där. Närheten. Då kommer jag ihåg att de är där. En hög titanium. Får ni, komma, får ni påminna mig om det? Ja, datorchip. Och så behöver vi en sån där. Avancerad kabelkrets. Där. Habit. En habitatbyggare. Is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Försvinn. Vi tar så där. Jag känner att jag inte behöver reparera någonting just nu. Men jag börjar bli törstig så här, säger jag. Men jag så och så så och så så släpper vi ut den där. Där. Och så släpper vi ut den där. Där. Så. Så att vi kan slänga in lite mer grejer här. Töm. Och så. Och så. Töm. Och så. Töm. Så. Nice. Och nu har vi ändå plats med en till här sen. Skåp. Åh! Oh! Lyssna på radio igen. Lyssna på lite dunka dunka. This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS. You offer to help, they don't pick up. Okay. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long range scans pick up in the meantime. Ja, jag är här. Var det allt? Men nu jävlar. Jag är här!